Hej och välkomna. Hoppas ni mår bra. Idag ska vi intervjua Karin. Vem är Karin? Men först lite information. Funkisfestivalen semifinalerna är inställda. De som jobbar med festivalen önskar och hoppas att finalen ska kunna genomföras. De vet ännu inte hur. Vi på JVTV återkommer med information. Funkisquizen finns på Funkisfestivalens YouTube-kanal. Om ni är sugna på något kul. Gå in och titta. Ni kanske känner igen några av gästerna. Alla vårens fubbdanser på Fryshuset är nu inställda. Alltså, inga danser. 8 och 29 maj. Fubbdansarna hoppas och kunna öppna igen den 28 augusti. Rivningen av Vädersta centrum är full gång. Det går framåt. Nu ska vi titta på intervjun med Karin. Hej, idag ska vi intervjua en ny deltagare. Hej, vad heter du? Karin. Du har jobbat på Emmaus tidigare. Vad var det roligaste? Det roligaste var att jag fick fota och hålla på med fotografi. Vad fotade du då? Möbler. Du gillar ju fota, som du sa. Hur kommer intressen till? Jag vet inte. Jag har alltid tyckt om bilder, så jag tror det var så. Något speciellt du fotar då? Natur, ofta. Mm. Om du inte fotar än då? Vad gör du istället då? På jobbet skulle jag nog säga att jag redigerar bilderna då. Och hemma, spela spel eller något, titta på tv. Om du hade en drömjobb, vad skulle du bli då? Skådis. Vilken skådespelare skulle du spela mot då? Brad Pitt kanske. Finnig? Jane Seymour. Om det var djur för en dag, vilket djur skulle det vara då? Späckhuggare, tror jag. Vilken är din idol? Michael Jackson. Och Jane Seymour. Mm. Du gillar ju rita också. Mm. Vad ritar du då? Då ritar jag mest profil, eller ansikten. Mm. Vad är det bästa du kan rita då? Det bästa är nog ögon, tror jag, som jag är bäst på. Och det sämsta? Träd. Ja, det är inte lätt faktiskt. Nej. Sista frågan. Om du var en Disney-figur, vilken Disney-figur skulle du välja? Va? Förmodligen Guskus från Askungen. Lilla musen där. Mm. De är så söta de. Hur kommer du trivas på nya jobbet? Jag tror jag kommer trivas alldeles utmärkt. Det tror jag också. Tack. Glöm inte att hålla avstånd till dina medmänniskor. Och tvätta händerna noga. Flera gånger på dagen. Var rädda om varandra och oss själva. Länkarna finns i informationsfältet här nedan. Karin gillar att fota. Så vi avslutar denna sändning med några bilder av Karin.